Du, hallå, kolla här! Vilken mellogala-outfit. Snyggt, va? Och festligt. Och det är inte så konstigt, för det blir ju festligt deluxe här i sommarlov idag. För vi har vår första stjärna på besök. Dotter kommer hit. Alltså, så kul. Jag kan inte hålla mig. Jag vill inte vänta längre. Nu kör vi. Ta emot publikens jubel och applåder! Tack så mycket, tack! Åh, alltså vad coolt att du är här hos oss i sommarlov. Välkommen! Så coolt att vara här! Ja. Och du har ju någon med dig också, du får ju presentera. Vem är det vi har med? Min fästman Dino! Ja, ni är ihop och liksom kan jobba ihop också. Precis, det gör vi. Extra lyxigt. Mm. Hörrni, ni måste ju få lite så här sommarjuice, ni är ju ändå i sommarlov. Wow! Varsågoda! Tack så jättemycket! Ja, jag tar den själv också. Men du, dotter, jag tänkte på en grej. Alltså, du kallas för dotter som artistnamn, men du heter ju Johanna. Ja. Men hur kom du på liksom, att du skulle kalla dig för dotter? Ja, men det var faktiskt han som kom på. Vi letade efter ett svenskt namn bland gamla svenska namn och hittade namnet dotter och tyckte det var perfekt. Ja, det är verkligen så himla coolt. Älskar ditt artistnamn. Ja, men tack. Ja, jättekul, du ska ju vara med hela dagen och sjunga ännu mer för oss lite senare. Men vi ska också titta på film. Vill ni veta vad vi ska se? Jättegärna. Ja, kolla in det här. Vi ska titta på Djungelpuls. Så blir det Robin Hoods rabalder och rackartyg. Och Vilse i oss. Ja, en perfekt sommardag. Men kan vi inte ta och kicka igång direkt då? Jo. Kolla på lite film. Absolut. Ja, vi tar och kollar vad de har för sig i Djungelpuls. Om det blir någon action eller något. Kolla där. Alltså wow, vilken action! Och tur att det löste sig för myran till slut. Mm, verkligen. Du, dotter, välkommen till min favoritplats på sommarlov, till bryggan. Ja, så mysigt här verkligen. Visst är det det? Ja. Alltså jag älskar liksom vattnet som ligger och så här skvalpar lite. Ja. Och så kan man se små så här ankungar som så här simmar runt och så myser. Så verkligen. Ja. Men du, så här, vilken är din favoritplats på sommaren? Ja, men just nu så har det nog blivit min nya balkong som jag har inrett precis. Så jag har börjat odla lite på den och sådär. Ah, du har gröna fingrar alltså? Ja, jag försöker få det i alla fall. Ja, men vad odlar du för någonting? Man blir ju nyfiken. Ja, men jag har odlat lite jordgubbar och sallad och spinat och sånt man bara kan plocka och käka direkt. Mumsigt. Men alltså, du behöver ju inte ta dig någonstans i sommar. Du kan ju bara sitta på din balkong och bara... Ja, det är vad jag kommer göra. Lyxigt. Ja. Du, nu är det så här att under hela sommaren här så kommer vi be våra tittare, alltså er där hemma, att skicka in frågor till våra gästartister. Och du är ju först ut i sommar. Åh, oh, spännande. Så jag tänker att du ska ju få inviga våran frågeklådelåda. Wow, vad roligt. Kom. Här är den. Wow. Frågeklådelådan. Gud vad kul. Ah, här har vi alla frågor som ni har skickat in, eller inte alla, för vi har fått in över 1000 stycken. Är det sant? Ja, så vi fick ju ta ut några stycken här, så ni får väl hålla tummarna för att det kanske blir just era frågor. Just det. Och jag tänker så här, du kanske undrar varför det kallas för frågeklådelådan. Ja, vad är det? Ja, det kan ju bli lite kli i kroppen, när man kanske måste svara på någon fråga som kanske känns lite pinsam eller sådär. Är det därför? Så vi får se hur det går. Ja, vi får se hur det går för mig. Mm. Kommer gå jättebra. Jag rycker den här, så läser jag den, och så får vi se vad det blir. Okej. Det här är från Lukas, 10 år ifrån Huddinge. Hej Lukas. Hej. Om du hade varit ett djur, vilket hade du varit? Det kan jag svara lätt på. En kanin hade jag varit. Varför då? Därför att jag kan känna mig som en kanin ibland faktiskt. Alltså, jag vill liksom gosa in mig och bara mysa och bli matad med morötter. Det hade varit gott. Ullig och gullig. Exakt. Det är därför du odlar sallad på balkongen. Oh ja, där sitter jag och tuggar. Vi tar en till. Vi tar en sån här. En röd. Det här är från Emilia, 11 år i Alingsås. Hey. Är du vig? Kan du gå ner i spagat? Alltså, jag vet inte om jag kan längre, men jag kunde när jag var yngre. Får vi se? Jag är ganska överrörlig av mig. Ska jag testa? Gå fram här och prova. Shit, jag har inte alls stretchat idag. Nej, och du var inte förberedd på det här heller, men det är så är det med frågeklådelådan. Ja, vi får se om jag klarar det. Vi får se hur långt jag kommer. Wow. Nämen, va? Det här är helt fantastiskt, ser ni? Va? Så här kan jag inte sitta så länge. Nej, men shit. Ja, det gick ju nästan, va?
Ja, det, jag får säga, det är verkligen godkänt. Du är absolut vig. Ja, men vad bra. Det ser vi. Va? Ja. Du, vi måste ju svalka oss här nu med lite sommardrink. Ja. Tack så mycket. Så fint. Lite juice. Ja, man blir svettig av att stretcha. Ja, men det började bli soligt här nu. Soligt och skönt. Okej, nu ska vi se här. Hur ska man göra om man är kär i någon, undrar Melanie, 9 år i Karlstad? Ja, man kan ju... Alltså, skriva ett kärleksbrev. Det gjorde jag när jag var liten. Och la liksom, jag vet inte hur det är nu för tiden, om man har fortfarande de här bänkarna där man liksom kan lägga sina böcker. Med bänklock. Ja, då kunde man lägga där eller be någon kompis ge till den personens kompis som gav till honom liksom. Just så det. Ja, så kan man göra. Eller kanske en lapp i skåpet eller någonting. Exakt, funkar. Har man skåp så absolut. Ja. Bra, bra tips där. Vi tar en till. Ska vi se här. Det här var ju jätteroligt. Vilka bra frågor. Ja. Säg 4 laxar i en laxask 10 gånger. Om du klarar det så har du klarat utmaningen från Melanie 9 i Sävedalen. All right. Okej, okay, är du med? Ja. 4 laxar i en laxask. Vänta, är det laxask? Ja. 4 laxar i en laxask. Okej, okay, jag har redan failat där. Ja, det har du. 4 laxar i en laxask. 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 Men varför? Kan inte jag göra det? Men du kan sjunga, det kan ju inte jag. Ja, det är jag glad för i alla fall. Nej, den får du träna på lite, ja, tror jag. Ja, det får jag göra, verkligen. Mm. Men det var bra försök. Ja, tack. Vi kollar här då. Här har Leila, 8 år från Örebro, skrivit. Vilken är din favoritsmak på glass? Oh, jag är ju en glass-junkie. Jag älskar glass. Men jag är ju vegan också, så jag äter bara veganglass. Men min favoritsmak är vanilj. Vanilj. Det har alltid varit. Mm. Mm. En klassisk smak också. Ja. Ja. Kanske lite tråkigt, men... Nej, funkar till allt. Ja. Nu ska vi se här då. Joppe, 8 år från Märsta, undrar. Vad har du haft för husdjur och vad hette de? Jag är ju allergisk, tyvärr. Hela min familj. Ja. Men jag hade husdjur. Jag hade ödlor när jag var liten. Och jag hade en ganska stor ödla. En skäggagan som heter Bodd. Bodd. Mm. Men shit, ja, men jag säger ju det att du är cool. Alltså, jag skulle aldrig kunna ha en skäggagan. Det är för coolt för mig. Ja. Vi tar den sista här. Här då, nu ska vi se. Mm. Vilket är ditt bästa partytrick, undrar Liam, 10 år från Visby? Jag kan göra ett S med min tunga. Ah. Vill ni se? Ja, verkligen. Okej. Okay. Åh, men du, det där kan jag också. Kan du? Nej, men det är inte alla som kan det, vet du. Kolla. Du, vi tar och fortsätter med våra partytrick här och så ska vi titta lite grann på Robin Hoods rabalder och rackartyg. Och idag så ska Robin försöka få ut sin falskt anklagade vän ur fängelse. Vi får se hur det går. Mm. Ja, mycket händer hos Robin Hood, men mycket händer också här hos oss i sommarlov. För nu så ska ni få höra Dotters sprillans nya singel Backfire. Här är hon fantastiska Fötter! Alltså, jubel och applåder! Tack! Alltså, mäktigt, Dotter. Tack så jättemycket. Va? Alltså så här, sommarlov är ju ett coolt program, men med dig i det så blir det typ 1000% coolare. Ja, vad gullig du är. Ja, men jag menar också. Du, alltså, du hade ju något sånt där jättehäftigt dansmove i den här låten. Ja, mitt lilla backfire move. Ja, kan inte du visa oss hur man gör? Absolut. Ni får vara med där hemma. Absolut. Man drar från vänster till höger och så gör man som ett S. Backfire. Yeah. Och sen vänder man upp det. Ah, så det blir som en liten eldflamma. Ska vi prova en gång ihop? Ja. Backfire. Snyggt! Ah! Det kan det där. Så graciöst och coolt. Ja, verkligen. Men okej, men om man vill lära sig hela den här dansen då, hur gör man då? Då går man in och kikar på min nya musikvideo till den här låten som kommer ut idag faktiskt. Ja, då kan man ju se alla dina moves. Ja, verkligen. Det är ju perfekt ju. Ja, vi får träna lite till. Men du, vet du vad? Nu ska vi titta på lite film faktiskt. Dino, du får vara med också. Här kommer Vilse i Oz. Vi ska se vad Dorothy har för sig. Men va? Så ingen vet var Glinda finns någonstans. Det kommer bli ett tufft uppdrag det här för Dorothy, Ojo, Västan och hunden Toto såklart. Kolla här. Här ligger du och myser, Dotter. Ja. Oh, det ser ju superskönt ut. Det är så nice här. Vänta. Kolla. Ett skuggbrev. Hej, jag har en skuggledtråd till er, men då måste ni dra i ett snöre. Drar ni fel blir det skuggsläm. Hälsningar sommarskuggan nummer 5. Nej, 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 inte hinken! Vänta här nu.
det här kanske är ett sammanträffande som... Vänta nu, dotter, skulle inte du kunna komma till mig? Jag har lite fler intervjufrågor till dig. Ja, okej. Så tänk om det är... Du, jag undrar lite så här, har du något grönt på dig? Nej, jag tror inte det. Inget grönt, ingenstans? Mm, nej. Vad är det här som tittar fram där då? Ja, just det. Men, no, jag har den här. Okej, grönt armband. Mm. Snyggt. Mm, jättefint, tack. Ju. Du förresten, vilken bokstav börjar ditt artistnamn på nu igen? D. Just det. Mm. Precis som sommarskuggan, ni vet, med den här nyckelknippan, ett D. Men du, är det du som har skrivit det här brevet? Nej, det är inte jag. Okej, men då kan ju du ställa dig under den här hinken här och så drar du i ett snöre där. Nej, det vill jag absolut inte. Nej. Nej, jag tänker inte ställa mig där heller. Nej. Men vi måste ju ha tag på den där ledtråden ju. Mm. Ah, okej, vi får tävla om det. Vi tävlar om vem som får ställa sig under hinken. Är du med på det? Ja, okej då. Ja, bra, för jag hade ändå preppat en tävling nämligen. Häng med här. Ja. Dags för blåsfiskleken med rolig hatt. Tada! Yes, och reglerna är som följer. Vi ska sätta på oss varsin rolig hatt. Bara för att vi vill och för att vi kan och för att vi typ ser skitroliga ut. Och lite glasögon också. Sen är det lite som en fotbollsmatch kan man säga, fast med en liten boll. Vi lägger bollen här på mittlinjen och sen så har vi varsitt rör som vi ska blåsa i här. Mm-hmm. Så gäller det liksom för mig att blåsa bollen till din triangel här. Och du ska stå där och blåsa bollen till min triangel här. Och den som har fått flest mål på en minut vinner. Och slipper dra i snöret. Ja, okej. Vi kör. Då kör vi. Mm. Okej, varsågod. Är du tävlingsmänniska? Det är jag, absolut. Oh shit. Okej, då säger vi klara, färdiga, kör. Men, yes, 1-0. Men det är inte över än, dotter. Heja dig. Okej, klara, färdiga, kör. Nej. 2-0. Yes. Se, vi har tid kvar. En minut var det. Klara, färdiga, kör. Vi har hamnat i en hörnsituation. Yes! 3-0. Du har lite tid på dig. Okej. Det kanske kan ske ett mirakel. Det går inte! Du har ju så bra sångröst! 1-0! Tiden är ute! Kom här! Ja, jag vet, det kan kännas tufft när man inte vinner en sån här tävling. Framförallt när man förlorar, för då måste man ju ställa sig under hinken! Okej, dotter, ta plats under hinken här. Yes! Är du redo? Nej, men mina kläder kommer bli förstörda. Ja, blir inte. Vi fixar det. Va? Klart att du inte ska förstöra dina showkläder. Okej, tack. Vi får en liten poncho här. Så. Okej, så skönt att jag slapp. Okej. Okay. Ja, men då säger jag väl bara, varsågod dotter, dra i valfritt snöre. Va? Nej, men inte. Kom här. Vi fick ju en ledtråd. Tack för hjälpen, vad bra. Okej, här står det. Det finns en skuggledtråd i avsnitt 5 av Sommarskuggan nummer 5, Vinterskuggans uppdrag. Undrar om ni kan hitta den. Ja, jag tror att vi får be er om hjälp. Gå in på SVT Barn och luska ut vad det kan vara och skicka in svaret till oss. Dotter, tack så jättemycket för att du har varit här idag. Tack själv. Det har varit så kul. Nu säger vi hej då till Arja i det hemma. Hej då! Alltså, så fin det.